Den här filmen ska ge en överblick av luftvägshantering, en av anestesiologins absolut viktigaste färdigheter. I vanliga fall tänker vi inte på vår luftväg så mycket, men när vi blir medvetandesänkta, antingen genom sövning eller genom ett otal olika medicinska tillstånd, så tappar vi tonus i våra luftvägar. Det här får som effekt att tungan och de mjuka vävnaderna i svalget faller bakåt och obstruerar luftflödet samtidigt som medvetslöshet dämpar kroppens förmåga att skydda luftvägarna från aspiration av maginnehåll allt eftersom hostreflexen slås ut. Det här är alltså ett spektrum från du eller jag som kanske snarkar på nätterna till den komatösa patienten som varken har fri luftväg eller andningsdrive. När vi ställs inför en sån här situation så är vår första prioritering oxygeneringen. Vi måste få luft eller syre i patienten innan de börjar desaturera. Vårt andra mål är att skydda luftvägen. Dels genom att vara beredda på att det alltid kan regurgitera maginnehåll och, och då ska man veta vad man ska göra. Men också genom att vara försiktig och inte göra någonting som provocerar fram en kräkning. Vid minsta osäkerhet ska man vidta åtgärder beroende på omständigheter, men också vilken utrustning och kompetens man har. Det kan innebära stabilt sidoläge, en laringsmask med sugkanal eller ofta i anestesiologiska sammanhang, en intubation. Vår tredje prioritering är ventilation. Men det är oftast inte lika bråttom. Det tar längre tid innan koldioxid blir ett problem jämfört med hypoxi, som ibland kan uppstå förkrossande snabbt. Det är också viktigt att man inte gör skada när man hanterar luftvägen. och Vid misstänkt nackskada eller vid till exempel vissa reumatiska sjukdomar så finns det särskilda försiktighetsåtgärder som man alltid måste vidta. Jag ska nu gå igenom en trappa med åtgärder som man kan göra för att uppnå de här målen. Ett första steg är ett enkelt haklyft där man försiktigt böjer nacken samtidigt som man tar tag om den beniga biten på hakan och trycker uppåt, vilket gör att tungan följer med och detta öppnar förhoppningsvis upp luftvägarna. Det här är ibland det enda som behövs vid till exempel överdos på opioider eller i början av en sövning. Om andningen fortfarande är snarkande så kan man ta hjälp av en nasofaryngeal luftväg, eller en kantarell som vi kallar dem. Och det är en mjuk gummi eller silikontub som man gärna får kleta in i bedövningsgel och sedan försiktigt trycka in genom näsborren för att på så sätt komma förbi de kollapsade mjukdelarna. Om man är försiktig så brukar det här tolereras väldigt väl och den kan ligga kvar i flera timmar tills patienten förhoppningsvis kvicknar till. En svalgtub uppnår samma sak fast genom munnen. De här är styva och kräver i regel en djupare grad av medvetslöshet för att patienten ska tolerera det. Det här innebär å ena sidan att patienterna ofta protesterar och spottar ut den om de är för ytliga, men det finns också en risk att man provocerar fram en kräkning när man petar bak i svalget. Om patienten är så djupt medvetslös att man fortfarande inte har uppnått fri luftväg med de här hjälpmedlen, så kan de behöva kombineras med kraftfullare manuell hantering. Med jaw thrust tar man tag om patientens mandibel, som jag ritat i orange här. Gräv in med pek och långfinger bakom käkvinkeln samtidigt som man sätter tummen på hakspetsen och se till att ha god kontakt med benet. Med en bestämd rörelse lyfter man hela käken uppåt samtidigt som man pressar hakspetsen i kaudal riktning för att öppna upp svalget. Har det gått så här långt kan man behöva kombinera en svalltub, kantarell och jawthrust med övertrycksventilering på mask, där vi med hjälp av en rubensblåsa genererar övertryck för att pressa ner luft i lungorna. Kvittot på om vi lyckas får vi dels genom saturationen, men det kan också vara väldigt värdefullt med en kapnograf, alltså en koldioxidmätare. Om vi får en fin, regelbunden kurva som synkar med andetagen som vi ger på blåsan, då säger det oss att vi har utbyte med lungorna. Ett alternativ där man inte får några utslag att tala om på koldioxidkurvan är nämligen att man står och pumpar luft men att den istället går ner i magen. Och det kan utvecklas till en potentiellt farlig situation med förhöjd risk att maginnehåll väller upp. Om man i det här läget fortfarande inte lyckas få luft i patienten alternativt om man gör det, men man vill ha en stabilare luftväg för vidare transport, eller till exempel under en operation, så har vi ett par alternativ. Än en gång, beroende på omständigheter och kompetens. En laringsmask är ett väldigt effektivt instrument för att kunna ventilera en patient. Det krävs inte allt för mycket träning för att kunna föra ner den i munnen och ner i svalget, där den mjuka kuffen sluter sig kring laringsingången, det här funkar jättebra om patienten fortfarande har spontanandning. Men man kan även övertrycksventilera med ganska höga tryck. Den senaste generationen laringsmasker kommer också med en kanal som man kan föra ner en ventrikelsond i. Alltså en slang ner i magen för att kunna tömma ut maginnehåll, i alla fall delvis. Fördelen här är alltså att man ganska snabbt och enkelt kan tillgodose oxygeneringen. Däremot är det inte ett fullgott skydd mot aspiration av kräk eller blod, trots att de senaste modellerna har blivit väldigt mycket bättre. För att ha fullständig kontroll över luftvägen så behöver man intubera. Tekniken för att få en tub på plats är en egen föreläsning, men principen är att man har ett mjukt plaströr förbi stämväcken och en kuff som man blåser upp i trakea det här skyddar lungorna från blod och maginnehåll uppifrån samtidigt som man kan ventilera patienten med väldigt höga tryck om det skulle behövas. En väldigt säker luftväg. Om man inte lyckas få luft i patienten med någon av de här hjälpmedlen så finns det en sista nödlösning. När man gör en kirurgisk luftväg skapar man ett hål i membrana cricchio och det finns ett par metoder beskrivna och man ska använda den tekniken som man har övat. Målet är att proceduren ska kunna genomföras på 90 sekunder, men det är extremt ovanligt och en svensk anestesiolog behöver i genomsnitt utföra det en gång under hela karriären. De första stegen på den här luftvägstrappan, med handgreppen, kantarell och svalltub, är något som alla borde behärska i sjukvården. De mer avancerade momenten kräver omfattande och regelbunden träning. Det finns såklart också massvis med hjälpmedel för att få de här instrumenten på plats, men det överstiger målet av den här filmen att kunna täcka in alla de här. Vad som däremot är oändligt viktigt att förmedla är strukturerat algoritmtänkande när det gäller luftväg. Vad som absolut inte får hända är att man fastnar på någon nivå och inte går vidare trots upprepade misslyckade försök. För att få lite perspektiv på det föreslår jag att ni söker på Just a Routine Operation på Youtube för att se vad som kan hända när det går fel. För att försöka undvika att hamna i ett läge där våra patienter tar skada måste man regelbundet öva luftvägshantering och ha en algoritm på plats med en serie steg som man ska följa när det uppstår svårigheter. Det finns ett antal olika och det viktiga är att man på en arbetsplats bestämmer sig för en av dem och övar den konsekvent. Jag tycker personligen att den brittiska Difficult Airway Society algoritmen är den i särklass bästa. För den har ett tydligt språk som man kan använda. Plan A, plan B, plan C och D. Och den har väldigt enkla kriterier för när det är dags att gå vidare till nästa steg. Jag hoppas att den här filmen har gett en bra överblick av luftvägshantering. Fler filmer finns på internetanestesi.se.